Välkomna hit. Igår morse för ett år sedan, den 23 februari 2022, gick både ukrainare och götenebor som vanligt till sina arbeten i våra respektive länder. Vi vinkade hej då till våra barn när de skulle till skolan. Våra ungdomar funderade sömnet på dagens prov och personalen inom vård och omsorg tog tryggt hand om de äldre och sjuka. Över oss alla, både i Götene och i Ukraina, vajade blåa och gula flaggor som ett bevis på att våra demokratiska värden då var intakta. Men dagen efter, för ett år sedan, den 24 februari, förändrades allt för det ukrainska folket och för världens trygghet. Medan våra barn i Götene fortfarande gick iväg till skolan, tvingades barnen i Ukraina att stanna hemma i skyddsrummen för att presidenten i Ryssland hade bestämt sig för att angripa Ukraina. Syftet var att slita ner deras blågula flagga och ersätta den med en annan. Att rensa ut demokratin och helt ta över ett självständigt land som de med förfalskad information som stöd ensidigt, mycket ensidigt hävdade var deras. Tack vare heroiska insatser och beslut från försvaret, från den ukrainska ledningen, politiker på alla nivåer och den samlade ukrainska befolkningen i alla åldrar lyckades Ukraina skydda stora delar av sitt samhälle. Men i kampen för att hålla sitt land levande dog många. Civila, militärer, barn och gamla, som alla hade det gemensamt att de var helt oskyldiga offer för ett annat lands aggression. När Ryssland, som trodde att de ägde både sanningen och Ukraina, insåg att demokratin och Ukrainas folk tillsammans var så mycket starkare än stormaktens våldsmaskineri, började man hämnas Ukrainas styrka genom ett hänsynslöst, brutalt och urskillningslöst dödande av civila. Man bombade då som nu skolor, sjukhus, teatrar och arbetsplatser. Platser helt utan militär betydelse, platser där civila, barn och vuxna sökt skydd och trygghet. Helt utan annan orsak att Ryssland inte med sin enkla specialoperation lyckades ta över deras land, en fri och självständig demokratisk nation. Det var och är en terror. Civila dödades, sköts, plågades på gator, i källare. Folk dog under rasmassor eller medan de försökte rädda dem som låg begravda under sina egna hus. De ryska brotten mot människorna i Ukraina saknar motstycke och är lika tydligt dokumenterade som bilderna som bevisar dem är grymma. Ukrainas befolkning gav inte vika, men det skedde till priset av många förlorade liv. Folk tvingades också fly i miljontals under stora umbäranden med stora personliga förluster i form av splittrade familjer och krossade framtider som följd. Det är alla de som vi idag har kommit för att sörja och hedra. De tappra ukrainare som under detta första år förlorade sina liv. De ukrainare som förlorade nära och kära. De ukrainare som då och än idag fortsätter sin kamp inne i Ukraina eller från sin av Ryssland påtvingade exil i andra länder för att inte förlora sin frihet, för att inte förlora sitt land och sin hembygd. Och som trots svåra umbäranden och förluster på olika plan på grund av den ryska aggressionen fortsätter kampen. Det är alla de, alla er som vi idag hedrar och beundrar. Vi reser oss nu här i Götene, precis som i många andra kommuner i Sverige och i världen.
och samlas i en gemensam tyst och stilla stund i eftertanke och för att hedra alla krigets offer i Ukraina. Tack. Varsågod och sitt. Rysslands invasion av Ukraina är ett krig som i den öppna och fria globala värld som idag råder är totalt orättfärdigt och onödigt. Inget land behöver rädda ett annat land. I kriget som Ryssland startar med sin invasion dödas människor utan urskiljning och utan orsak. Människor som istället kunde använda sina liv till att arbeta, bilda familj, utbilda sig och leva sina liv i fortsatt trygghet. Rysslands invasion är ett krig mot Ukrainas befolkning och Ukrainas suveränitet. Men det är också ett krig mot oss och ett hot mot vår suveränitet. Rysslands invasion är också ett krig mot våra demokratiska värderingar. Det är ett krig mot fakta, där Ryssland som så många andra diktaturer använder en förfalskad och skev verklighetssyn och historieskrivning för att rättfärdiga sina aggressioner och sin terror. I denna absurda, konstgjorda värld som kunna skapas utan sanningar, eftersom sanningen är förbjuden och styrd med skräcken som vapen, kan presidenten som beordrade invasionen idag för ett år sedan tillåta sig att till och med säga: det var inte vi som började. För han vet att ingen i hans eget land vågar opponera sig. I detta informationsvakuum framställer president Putin istället Ryssland som en av världens räddare och beskriver oss i väst som otänkande, förtappade och dekadenta människor, som annorlunda människor som behöver räddas eller dödas av den totalitära ryska regim. En regim som är så rädd för sina egna medborgares reaktioner på kriget att de för säkerhets skull har stängt av deras åtkomst till all objektiv information, så de bara kan lyssna på och bara tro på det som den stora ledaren säger. Och visst, Putin har rätt. Vi är annorlunda. För vi låter våra medborgare få ha och framföra sina politiska åsikter. Vi låter våra medborgare få ha de intressen, den personliga läggning och den frihet och de drömmar som de vill ha. Vi är annorlunda, för vi låter våra medborgare få uttrycka sig fritt. Vi är annorlunda, för vi slår inte ner demonstranter som inte säger det staten vill, och vi förgiftar inte regimmotståndare eller kastar dem i fängelse utan rättegång för påhittade brott. Så visst, vi är annorlunda än Ryssland. Och jag är stolt över att vi är det. Jag är stolt över vår demokrati i det stora, men också i det lilla här i vår kommun. Jag är stolt över att jag kan stå här som kommunfullmäktiges ordförande, kommunpolitiker i lilla Götene, och se ut över er alla här i salen. Ni medborgare från Ukraina, ni medborgare från Götene, ni politiker, ni tjänstepersoner, alla ni som varje dag på olika sätt och efter bästa förmåga hävdar, skyddar och utvecklar vår demokrati. Vi i Götene ser olika åsikter som en tillgång.
Vi i Götene ser människors olikheter som en styrka i vår samhällsbyggnad. Vi här i Götene ser er som flytt hit från Ukraina som en kraft och en tillgång, där era erfarenheter och ert folks mod kan hjälpa oss att bygga vidare på demokratin och också hjälpa oss förstå hur viktig den är och hur sårbar den är. Ni och era landsmän och kvinnor kan hjälpa oss förstå att vi måste också vara starka, att vi också måste vara vaksamma om vi ska kunna skydda oss och vår demokrati mot makter, stater och personer som vill annorlunda och som med vilseledande information, lögner och hat mot oliktänkande vill skapa förutsättningar för egen vinning och egen makt. Det ukrainska folket visar varje dag under sina blågula flaggor att gemensamhet och demokrati skapar möjligheter till stordåd. Vi delar inte bara deras flaggas färger utan också deras önskan att arbetet för det gemensamma målet, en varaktig demokrati, fred och välgång ska fortsätta. Och även om ni från Ukraina är hjärtligt välkomna här i Götene, så hoppas vi att ni snart ska ges möjlighet att återvända till ert land, till ert Ukraina, som utan tvekan kommer att segra, som utan tvekan kommer att skaka av sig aggressionens och diktaturens makt. Ingen kan veta hur lång tid det kommer att ta, men ni kommer att lyckas. Och vårt stöd till Ukraina är inte avhängigt på vilken tid det tar. Vi kommer att stödja er på alla olika sätt som är möjliga för oss, i det stora och i det lilla, eftersom er kamp för frihet och demokrati också är en kamp som ni för oss, för Götene, för Sverige, för Europa, för vår utveckling och för allas vår fred. Vi bor i Götene, men vi lever med och i världen. Demokrati, kunskap och frihet är nyckeln till samhällets framgång och fortlevnad. Slava Ukraini! Tack. Och därmed, mina vänner, tackar jag för er uppmärksamhet och för att ni genom att vara här visar ert stöd för det arbete som utförs på olika håll. Jag ber er ta med er de tankar som ni har haft under den här korta ceremonin i ert fortsatta arbete. Tack så mycket.